Min namn är Leopold. Det här är en videolog för Coding After Work. Nu tänkte jag ta upp några saker. Det är vad är programmering? Varför jag tycker det är roligt att programmera? Vad är Coding After Work? Ett exempel på Java. Ett exempel på en Windows-applikation. En bra kurs för nybörjare. Två digitala skolor som är gratis. En fråga som vi brukar få, Internet Explorer eller andra webbläsare. Avrundning med lite grann om vad som jag kommer göra nästa episod. Programmering, vad är det då? Jo, idag så har man datorer och chip i nästan allting. I en bil har du ett chip som svarar när du trycker på knappen för att öppna dörrarna när det handlar klart. I en TV har du ett chip som kan avkoda DVD-skivor eller avkoda vissa kanaler för TV, som kanal 5 och liknande. För mer fördjupning om det hela så rekommenderar jag den här artikeln från Wikipedia om programmeringens historia. Jag programmerar för att jag tycker det är roligt. Och jag tycker också att man vet vad som händer bakom kulisserna, hur en dator fungerar och vad som finns bakom all fin grafik. Programmering är en nyttig hobby i den meningen att det finns ett behov, ett starkt behov av anställning av personal som kan det här med programmering. Det finns också frilansuppdrag som jag är mer intresserad av. Coding After Work, det är en ideell organisation i Sverige som håller på med att öka intresset för programmering. Jag tycker en väldigt bra grupp, väldigt bra stämning. Man får hjälp där att bolla idéer om programmering, om att skapa applikationer för Windows och liknande. Sponsorer hjälper till med att det finns lokaler, mat och dryck och att det finns tävlingar. Coding After Work har en hemsida som jag kommer att länka till i informationen nedan. Den ser ut så här. Enkel och syren. När den här videon spelas in så är nästa hackathon den 27 maj i Stockholm. Och det sker i innerstan. Man loggar in för anmälelse här. Jag rekommenderar att du använder någon form av Microsoft-konto som Hotmail, Outlook eller Live. Samma sak gäller när du då loggar in till Visual Studio som jag kommer att ta upp senare. Anledningen är att allting knyts ihop mycket enklare. Du behöver inte mata in lika mycket information om du använder det av Microsofts egna varianter. Då ska vi titta på lite programmering. Vi kan titta på ett exempel på Java. Det ser ut så här. Det här säger inte mycket. Det säger att vi har en klass, att vi har ett program som heter Hello World. Lite information om hur programmet ska byggas upp. Jag kommer inte gå in i detalj vad det innebär. Och sen en enkel rad om att man ska skriva ut någonting. När man kör det programmet så ser det ut så här. Man skriver in i kommandotolken Java Hello World. Då kommer den här texten Hej världen ut. Lite felstavat för kommandotolken kan inte tolka det här så bra. Och ö och liknande tecken här det har den lite svårt med. Nästa var Windows Phone App. Då ska jag starta Visual Studio. Det tar en liten stund så vi kan titta på den kurs som jag tagit ett exempel från. Windows Phone 8.1 Development for Absolute Beginners. En väldigt bra serie med en pdf, med källkoder och med 30 stycken videoklipp där instruktören Bob Taylor går igenom bit för bit hur man bygger applikationer för Windows Phone och för Windows Store. Och det innebär att i den här serien så kommer du få en bra grund för att skriva program för vanliga datorer och för surfplattor och för telefoner.
när man skapar kod för Windows Phone som i det här exemplet, så har man kod. I mitt fall alltså har koden till höger. Det kommer dyka upp en designer som kommer visa hur det ser ut. Och när man är nöjd med det så kan man testa koden, och då hjälper det om din dator klarar av virtualisering. Och det är någonting jag kommer att gå in lite mer i detalj senare. Men datorn kommer då skapa en virtuell telefon som du kan pröva och se hur din kod fungerar på den. Den ser ut så här. Efter en stund så laddas programmet. Och här har vi den. Så då klickar man på mig och den säger hej världen. Allting fungerar. Och tittar på koden så är det i princip den här biten som jag har skrivit. Det är allt man behöver göra för att få någonting att fungera i Windows Phone. Väldigt enkel grej, men fortfarande så är det någonting som säger hej att allting fungerar. Digitala skolor, det är någonting som har blivit väldigt populärt på sista tiden. Här har vi ett exempel, Microsoft Virtual Academy. Du använder dig av ditt Microsoft-konto, alternativt så kan du skapa din egen med hjälp av Gmail eller vilket konto du vill använda. Här så finns det mycket att lära sig om, allt möjligt. Small business, game development, app development, allt möjligt. En annan bra digital skola är kanal 9. Channel 9 som det heter. Den här är lite mer allmän. Den tar inte bara upp att lära sig olika saker, utan kan också ta upp nyheter. Här var det till exempel om 3D-printing som har börjat bli stort. Och det är en väldigt intressant marknad. Väldigt intressant att se vad som kan komma av det. Tänk bara på sådana saker som borttappade plastlock till kaffekokarna. Sen har jag fått en fråga om man ska bara köra med Internet Explorer eller om man får använda sig av andra program. Och svaret är att du bestämmer själv. Internet Explorer följer med som förvald i alla Microsoft operativsystem. Men ibland så fungerar Internet Explorer bättre och ibland fungerar den sämre än andra. Så man ska gärna ha en mix av det. Så man kan pröva med Google Chrome, Mozilla Firefox, Opera. De gör sedan till på rak arm och pröva och se om ens kod fungerar mot dem. Jag vet till exempel att för min skola så fungerar det bättre att skriva ut på Internet Explorer än på Google Chrome. Och på vissa andra så fungerar det snabbare i exempel Google Chrome. Ta då YouTube, där i Google Chrome så finns inbyggt med Flash som behövs för att spela upp video. På Internet Explorer behöver vi installera Flash. Så, då har jag gått igenom lite grann om vad programmering är, varför jag som pratar tycker det är roligt med programmering, vad coding after work är för någonting, ett exempel på Java, ett exempel på Windows Phone App, några länkar till digitala skolor och lite kort om Internet Explorer. I nästa episod tänkte jag ta upp vad som behövs, vad det är för typ av dator, vad det är för programvara som behövs, vad kan det kosta. Lite kort om skillnad mellan Intel eller AMD-processorer. Det är en evig debatt inom datorvärlden vad man ska välja, vilka som är bäst. Vad är virtualisering? Och det är det jag tänkte ta upp. Det är ämnen som behöver lite mycket mer tid än det här. Det här var en kort presentation om programmering och coding after work. Frågor, synpunkter, kommentarer, det är bara att lämna. Så ska jag försöka besvara dem så snabbt jag kan. Tack för att ni tittade.